Välkomna till en ny video. Då är en faktiskt en höstdag med soligt väder, så vi ser ut att åka lite. Det är fortfarande lite kallt, men vi åker. I got bitches, you know my dickness every day. Suck it. Jag är nog väl. Här är det verkligen som man vaknar upp på Plyton när man tar sig glajerna alltså. Det blir ju fan som man vaknar upp på en annan planet när man tar glajerna. Tjena tjena. Åh, nu är jag här i alla fall. Och nu är jag på ännu mer vaker. Va? Skräll. Nej. Wow, nära. Jag jobbar på det i alla fall.
Alltså, jag är samtidigt just när jag lär mig bromsen att det är så lugna rörelser på gasen. Det är också riktigt svårt alltså. När jag verkligen är på eller har en sån här hoj. Den jag har varit. För då blir det också väldigt mycket mer kontrollerat. För då är det... Fan, det mest roligt att gå ner. Ändå. Nej, nu har jag lärt mig gasa upp på något sätt. Man vill ändå justera blod på tid, tycker jag ändå. Han sa det där. Vad sa du? Titta. Jag ska testa lite. What the fuck, det gick inte alls bra. Världens jävla fail. Bitches. Okej. Här säger vi hej då. Tack för att ni kollade på dagens video. Skriv kommentarer för allt vi skulle läsa. Skriv vad ni känner för. Och så får vi se vad det blir framöver. Alltså, just nu är det ändå rätt ok väder så att det kanske blir några fler motorbloggar innan det blir för kallt. Eller ja, kläder efter väder, men alltså, ja. Och sen, det är nog dags att börja fixa lite med det här. Men det är vi senare. Tack för idag.